Ayan. Dito kami sa mall. Ayan ang dalawa. Yay! Dexter? Vlog mo to, Dexter? Say hi! Jacket kami kasi medyo malamig na. Little cold here. Ang Täby Centrum kami. Invite kami ng aking anak ng lunch. Kaya instead sa city, dito na lang kami kasi malaki naman tong mall dito. Sa city na, sa labas lang. Mag-ikot-ikot, diba? O, tingnan mo. Ang daming tao ngayon. Kasi sahuran ngayon. O, baba. Ayun. Ba't nakapila sila dyan? Anong meron? Pila sila sa alcohol? Nakapila sila ng alcohol na? Ito yung mall dito. O, diba? Ang ganda. Lakos. Ayan, nakapila yan sila sa alcohol. Okay, may yun. Okay, palo tayo. Kay Tintin. Ayan, ano yun? Ano yun? May cooking competition sila. Galing. Asyo pala to. Ayan. Palabas ko mamaya sa TV. Sino to, Ten? Ayan. The best cook in Sweden. Ano na, no? Sila yung the best cook, no? Oh, the best cook in Sweden. They are here in Täby Centrum today. Huh? MasterChef in Sweden. They are here. Wow! Hade en mamma som kom hem sent på kvällarna på grund av arbetet. Och hade en lillebror som om vi skulle äta så jag tyckte det var kul att göra maten. Och sen har det bara satt med hela livet. Jobbade ganska mycket för 10-15 år sedan. Och då var det rekreation i köket. Komma hem till jobbet, släppa allt och jobba. Punta ko sa kabilang side na. Dexter, say hi. To MasterChef in Sweden. Let's go now. No, not that one. May tanong sila. Question sila. Tapos makukuha ko itong buhdako na to. Yung tile na yan. Ah, ito.
Esto como mamá. ¿Ah? Ayan, una fresh mod. Dito. Wow. Ja, mina damer och herrar, just nu här på inomhuskorget så har vi inga mindre än finalisterna i Mästerkocken. Vi har Kristoffer, Edvard och Cecilia som börjar mat här på scen. Så kom ner och titta, vi kan också komma och ställa om lite frågor och fråga om ni som gör gott här på scen och lite senare. Det är jättebra. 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 Sofia, har du en kokbok? Jag har en kokbok som jag alldeles strax ska signera så får vi alla kunna den sista snittarna. Då undrar jag också, vad heter den? Den heter Always Hungry och ja, den handlar om mat från typ hela världen. Det är recept jag har fått med mig när jag har rest egentligen. Så att den är uppdelad i Europa, Sydamerika, Asien. Ja, lite där jag har varit helt enkelt och lagt mig recepten. Vilket är ditt favoritrecept idag? Som man absolut inte får missa att göra. Ja, men det går inte att säga. Jättesvårt. Nu i för sig på hösten skulle jag säga att man borde prova min vegetariska böcker. Den är väldigt god. Eller lite svamprisotto. Den är också svamprisotto som är så bra. Vidare steg och han älskar det. Du, vad jag förstod så skulle du ha en massa litet spel. Mm.
En batta. Dexter, dali! Pasok tayo dun! Halik ka na! Starlet! Wow! Libre natin! Salamat natin! Welcome, Mama! Kita naman yung akin. Wow! 25 seconds. Okay, bye-bye! Next, sir. Sarap, Scarlett. Nagano pala ako, hindi pala nataon ang ano, ang video. Yan, nagsisira na naman siya. Panik, takuha na daw. Yan, ayan, ayan.